Då ska jag bestämma linjens ekvation på k-form. Så jag skriver här först då y är lika med kx plus m. Jag vet att k-värdet är 0,6. Jag kan skriva det här som 0,6x plus m. Sådär. Och så sen punkten här a5. Där sätter jag in 1,5 istället för a så blir det 1,5. Vi sätta semikolon och så sen en femma så. Så y-värdet 5 är lika med 0,6 gånger 1,5 här. Plus m, så. Och vad blir det här då? Jo, vi får att 5 är lika med 0,6 gånger 1,5. Det borde bli 0,9. Sådär. Och så sen plus m. Och sen för att få veta vad M är så tar jag minus 0,9 på båda sidor. Så får jag att M är lika med 4,1. 5 minus 0,9 är 4,1. Så svar här då. Y är lika med 0,6x plus 4,1.